Här är ett exempel till på en sådan uppgift med implikation och ekvivalens. Så i de tre olika frågor då. För triangeln A gäller att summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan, alltså Pythagoras sats. Triangeln A har en rät vinkel. Ja, det är sant. Om Pythagoras sats gäller, alltså det som beskrivs till vänster, ja, då är det en rät vinkel. Så det gäller i den riktningen. Hur är det i andra riktningen, alltså från höger till vänster? Triangel A har en rät vinkel. Ja, men då gäller Pythagoras sats. Så den här, den gäller i båda riktningarna. Vi har alltså ekvivalens. I den andra så står det att triangel B har en vinkel som är 90 grader. Ska vi se, medför det att triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Ja, men det kan den inte ha. Om triangel B har en vinkel som är 90 grader, exakt 90 grader, då kan den ju inte även ha en vinkel som är större än 90 grader. Så det gäller absolut i riktning höger. Hur är det i andra riktningen då? Triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Nej. Har den då automatiskt en vinkel som är 90 grader? Nej, det har den inte. Det kan vara 60, 60, 60 eller vilken annan kombination som helst. Det vet vi inte. Så det gäller inte i den riktningen, men det gäller däremot i den där riktningen. Så vi har alltså implikation i den riktningen. Väldigt snygg pil. Sista. Triangeln C har två spetsiga vinklar. Okej, medför det att triangeln C har en rät vinkel? Nej, det gör det ju inte. Det kan ju också, återigen, det skulle kunna vara 60, 60, 60. Det behöver inte tvunget vara någonting som ger 90, 30, 60, 90. Det är ju en möjlighet, men det är ju ingen implikation. Okej, triangeln C har en rät vinkel. Hur går det i andra riktningen? Medför det att triangeln C har två spetsiga vinklar? Ja, det gör det, däremot. Eller hur? Om en vinkel är rät i en triangel, de andra två måste ju vara mindre än 90 grader. Det är 100% säkert. Så då gäller det där. Bra.